I den här genomgången ska vi göra uppgiften beräkna värdet på uttrycket. Då har vi 3x plus 4 minus 2x minus 6. Här har vi vårt uttryck och mellan siffra och variabel så står det multiplikation. Det står 3 gånger x här, bara att vi inte skriver ut multiplikation, lika så här 2 gånger x. Och vi ska räkna ut det när x är lika med en 3. Då ska vi alltså byta ut x:et här mot talet 3 på två ställen. Och i A-uppgiften så ska vi göra det före förenkling för att visa på hur mycket enklare det blir om vi förenklar först. Men först ska vi bara egentligen sätta in istället för x:et på två ställen, sätter vi in talet 3. Så får vi 3 gånger 3 plus 4 gånger, eller minus 2 gånger 3 minus 6. Här har vi många olika räknesätt. Vi har multiplikation, addition och subtraktion. Multiplikation går först, så då ska vi börja med dem. Och då har vi 3 gånger 3 som är 9 plus 4 minus 2 gånger 3 som är 6 minus 6. Och detta är lika med 9 plus 4 är 13 minus 6 är 7 minus 6 är 1. Men nu i B-uppgiften så ska vi ha styrkan med det här med förenkling. För här blev det ju vilka räknesätt ska jag ta först och minus 2 ska multipliceras med en 3. Så det är lätt att det blir ett slarvfel här. Men nu ska vi först förenkla och lägga ihop alla de som är likadana. Och då har vi 3x minus 2x. Då har jag ju kvar 1x. Man kan skriva en 1 om man vill, men ofta gör vi inte det. Och sen så står det plus 4 minus 6. 4 minus 6 är ju minus 2. Det vill säga, vi skriver utan ettan, x minus 2. Här har jag mitt förenklade uttryck nu. Och nu så ska jag ju då sätta in en 3 i detta. Och då ska vi sätta in 3:an här. Och då får vi 3 minus 2 som är lika med en 1. Så vi får ju samma svar i de båda, bara att vi måste förenkla i B-uppgiften och det är mycket lättare. Så det var bara denna uträkning jag behövde göra jämfört med hela den här om vi inte förenklar.